sempre na função, na contenção. Cuspindo fogo igual Charizard. Hej hej och välkomna till en helt ny video på min YouTube-kanal. Idag ska jag spela Fortnite eller Minecraft. Och Svante hade antagligen hittat några diamanter precis innan vi skulle starta den här videon. Så visa dem så du kan bevisa det. Visa att du är diamanter. Ja, du inte skjuta. Jag vill skjuta hur mycket jag vill! Nej. Och slut. Ja, det går jättebra. Vi har tänkt mina i det här avsnittet. Och när pickaxen kommer gå sönder snart. Och jag har fått en ny mic så nu slipper det här eller bruset eller vad nu ni kan säga. Och idag ska vi döda Svante. Titta, titta. Ja, visa dem då. Titta, jag var mina här. Okej. Okay. Mina hintot. Och här hörde jag lava, så då svängde jag in här och här, så var det diamonds. Nu kommer jag få ner lama. Den här videon ska heta diamonds igen. Då ska vi ha samma thumbnail och allting. Du, 8 diamanter. Men låt mig ner! Nu har du gått över gränsen. Ta det lugnt. Jag vill inte vara så aggressiv. Vi kommer säkert klippa. Vi kommer säkert klippa. Kolla här. Rich kid. Dun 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 dun. Fuck you. Oj, vad hände där? Ja, vad gick sönder? Vad är det inte? Det bara hörde. Ja, men vi ska inte fightas. Vi ska leta efter diamanter, så vi syns när vi hittar diamanter igen, och let's go. Diamonds igen. Ja, men Svante hittar ännu mer diamonds. Jag hugger typ 20 block igen innan Svante hittar ännu mer diamonds, så... Vet du, bedrock är det bästa. Ja, folk som säger, tar det inte det bästa om man är på, så hittar Svante med längst ner är bäst. Och så får vi hitta diamonds hela tiden. Men vi kommer tillbaka när vi hittar diamonds igen. Diamonds? Är du seriös? Ja. Malt Svante hittar diamonds igen! Så, ni som kollar. Let's go, vi är rika. Det är en 8. Jag känner redan hur vi kommer bli så rika. Oh. Men vi syns när vi hittar ännu mer diamonds. Ravin! Hej, ni som kollar. Lapis, let's go. Nu är vi rich kids. Wow, vad högt ljud jag har. Hoppas inte låter lika högt som jag hör. Ja, men jag hittar Ravin. Varför känns det här så fult? Lapis, sak. Okej. Okay. Ja, men jag ska gå över här. Let's go! Lite mer lapis. Du sali. Är det här ett hav eller? Ja, oh, vänta. Har vi känns... Ah! Toxic, toxic, toxic. Hej då. Hej då. Wow, en till himla gubbe. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Let's go. Nu. Jag vågar inte gå upp dit. Det var ju farligt där. Ja, men jag kommer väl tillbaka då. Om jag överlever. Never surrender. Let's go. Never. Dags att fortsätta mina. Här var jag inte att mina. Jag minar inte, jag är creative. Vänta, är du creative? Nej.
Kolla, nu står det så här. Varför sätter du Skemo till Creative, Svante? Det var inte jag, det var Bonsai. Åh, oh, du fuskar. Det var Bonsai, buddy. Ja, men vi kommer tillbaka när vi heter Enemy Diamonds. Rich kid. Vad är det här för något? Ja, jag hann gräva typ 3 block. Jag trodde jag skulle få hitta lite. Varför är vi under allt sant det? Jag har mine under tav här under. Yes. Jag tror inte det är bra. Shit, vad risker jag kör nu. Jag är så ett block. Det droppar så här vattendroppar ifrån så här havet med världens tryck. För mig så droppar det, vad heter det? Lava. Du kör så här lava life. Liksom bränns sönder din hjärnarmor. Allt när du sitter och minar. Ja, men diamonds. Hittar du ännu mer? Nej, jag var så diamonds. Vad heter det? Redstone, jag orkar inte hugga igenom det. Oh my god, det är a lot life. Men vi kommer tillbaka när... Hittar du diamonds? Bredvid. Ja, let's go. Vi är så rich kids att det inte är sant längre, men vi syns när vi hittar ännu mer diamonds. För vi ska bli rika. Hej Svante, time to kill him for some diamonds. Nej, jag vet du, jag har 1, 2, 3, 4,5 hjärta. Pay to win, hashtag pay to win, but I'm just saying in here. Hallå, vet du, jag hittar så mycket diamonds. Vadå? Jag använder bonsai buddy. Ja, du använder bonsai buddy. Jag gör en chestplate. Ja, men kom upp. Diamonds. Let's go. And we are gaming with the diamonds without our minds. Wow. Det där har vi 48 i våran kista där uppe. Hur många har du? Lägg in alla diamonds. 54. Plus 8. Nu tar jag de där och gör armor. 54 plus 8. Jag kommer göra en byxa och så kommer jag göra. Det får räcka och sen ska jag typ bara göra en svärd. Diamond sword. Och sen gör vi en yxa. Så, alltså vi är sina rich kids nu. The most richest kid in the world gone wrong. King Pro Alla, Edition. Har du några diamonds kvar? Japp. Ge mig lite. Vänta, jag ska göra skor. Och en hjälm. Där har du 5. Ta den där. Let's go. Du, vi har en kista där vi brukar ha armor, bara så du vet. But hey, I'm just saying in here. Vi kan lägga dit den här. Så, okej. Okay. Ja, let's go. Så vi ser några rich kids. Och vet ni vad? Jag får fortfarande kvar coin flower. They are richest kids of all souls. Ja. Dags att dra upp en enchantera. Kolla vilka rich kids det är nu. Då kan vi säkert avsluta avsnittet här. I know what you're thinking. Här uppe är vi fattig kids. Efficiency 1. Jag vill inte ha det. Snälla. Elias. Förlåt. Nu har jag inga läpplar. Aj då. Hur tänkte du där? Nu? Kommer du döda mig? Nu får du faktiskt komma ner. Ja, du ska få döda mig. Jag ska... Du ska inte enchanta något mer.
Jo, den här ska jag chanta. Så, nu. Nu så kan du komma. Okej, jag kommer ner då. Förlåt för det jag gjorde. Döda mig, finish me, do it. Finish me, do it. Nu vill jag bara döda dig! Okej, sånt där. Hej. Jag kan säga outrot, oh my god. Kan jag få svara? Wow! Wow! Calm down! Okej, glöm inte bort att likea, subscriba på min YouTube-kanal och såna saker. Och hej då! Säg hej då. Hej då.